Vi tänkte väl kanske att vi skulle dela upp dagen i tre delar kan man säga. Då det första där vi berättar lite grann om bakgrunden till projektet, hur vi har lagt upp det, hur vi har jobbat, vad vi praktiskt har gjort, syftet med projektet och var vi är på väg lite grann med det också. Därefter kommer Viktor göra en liten snabb demonstration av var vi står idag. Vi har gjort demonstrationer på själva den digitala plattformen tidigare. Det tar, även om man gör det snabbt så tar det väldigt lång tid. Så vi ska försöka hålla i den biten väldigt kort. Och sen så då i nästa, efter pausen då, så kommer vi öppna för att mer ha en dialog tillsammans med er. Och kanske också kunna gå in djupare på själva den digitala lösningen om det finns intresse för det. Men det är lite grann upp till hur ni känner. Men det är väl så vi tänker att vi lägger upp det. Och som en inledning så kanske jag ska börja med att presentera mig och vem jag är, min ingång i det här. Jag heter Albin Ponnert och är utbildad dokumentärfilmare i grunden faktiskt. Och har jobbat som klippare och producent. Framförallt i Stockholm innan jag flyttade ner med min familj till Skåne. Jag har alltid haft en dröm någonstans om att bli självhushållande och inte tänkt så mycket kommersiellt, men jag insåg ganska snabbt att för att det ska funka så måste du också göra någon slags avsättning på ditt överskott. Där är jag väl delvis idag. Vi har lite lamm och vi odlar lite sådär, och samtidigt som då har jag fortfarande kvar mitt professionella ben inom medieproduktion och kanske inte så mycket filmande idag längre. Jag har glidit bort från det. Jag får lite uppdragsförfrågningar bland annat att redigera. Inser att jag tycker inte att det är jättekul längre. Så att jag har väl breddat mitt spektra inom medieproduktion. Jag ska väl tillägga att jag har lite backstory att jobba just med medborgardelaktighet som det här projektet delvis då är också. För några år sedan så gjorde vi en Instagram-bok som heter hashtag Enjoy Sweden, som vi gjorde på ideell basis, jag och min äldre bror, eller min storbror, där vi samlade in svenska folkets bästa Instagram-bilder under ett helt år, gjorde en fotobok av den och en utställning. Och den utställningen har nu blivit en officiell utställning för Sverige i samarbete med Svenska institutet som turnerar runt på olika ambassader. En liten parentes, men bara för att få liksom en liten bakgrund av min professionella del också i det här. Samtidigt som min ingång i detta har delvis att göra med min eget intresse för matproduktion och då mitt mediebakgrund. Och där kom också Viktor in i den här bilden som både jag kan berätta lite mer om Viktor kan berätta för själv. Viktor kommer göra en egen presentation av sig när han kommer in och talar. Eller vill du göra det nu? Jag kan ju bara göra en jättekort så glöm inte bort det. Men jag kan ju bara säga att jag träffade Albin för ett och ett halvt år sedan. Min bakgrund är IT och ekonomi. Pluggade det på universitet. Jobbade som programmerare, statistikprogrammerare i Stockholm ett tag och slutade med det och började intressera mig för matproduktion. Har jobbat lite med aquaponics och permakulturdesign och är väldigt inne i hur man kan skapa nya typer av matsystem. Och när jag träffade Albin så kände att vi hade ungefär samma ambitioner, så sen dess har vi jobbat tillsammans. Men körde vi där. Jag tänkte börja från början med den här historien och frågan är egentligen var det börjar liksom. Dels bottnade mitt eget intresse av att få ut lokal mat på något sätt, men det insåg jag ganska snabbt, det intresset var inte bara mitt och det var inte bara lokalt där vi bor, utan det här är kanske till och med större nationellt, att börja finnas och surra runt om i världen hur vi kan relokalisera vår matproduktion. Och jag kastade mig in i det ganska så omgående i Sverige och började föra en dialog med personerna bakom Facebookgruppen Lokal andelsmat. Och så att vi måste hitta lösningar som kanske inte är låsta vid Facebook-plattformen, utan det faktiskt anpassade lösningar som fungerar på riktigt. Så jag hade en rätt så långtgående diskussion med Jonas Wangsten och flera andra som var med i kärngruppen på Lokal andelsmat. Och vi formerade också en ansökan till Vinnova. Och det skrevs fyra liknande ansökningar på samma tema som jag förstått det. Inom utlysningen social innovation. Det här är för 3 år sedan ungefär. Den vi skrev blev inte beviljad, men en annan ansökan blev beviljad som skrev från Hela Sverige ska leva. Och för den ansökan rekryterades jag sen som projektledare. Man hörde talas om mig och mitt engagemang och helt enkelt ringde upp mig och frågade om jag var intresserade. Och så blev det en rekryteringsprocess i det. Och det är väl där vi har avstampet idag. Det är från den förstudien då som
som vi gjorde inom ramarna för Hela Svenska Leva och Vinnovas pengar, där vi satte upp en workshop-turné runt om i Sverige. Jag ska säga att utlysningen eller projekt bottnade lite grann i CSA-modellen. Jag antar att de flesta känner till, men kan kort förklara det. Det står för Community Supported Agriculture och bygger på att man skapar en andelsrelation på försäsongen med sin konsument. Och du köper andel av själva produktionen och gör en förskottsbetalning för det. Så levererar man då till exempel grönsakslåda en gång i veckan eller varannan vecka eller vad det kan vara för någonting. Det var avstampet i den här förstudien som vi satt upp. Och då åkte vi till ett antal orter runt om i Sverige för att diskutera med konsumenter och producenter hur vi kan bygga broar, hur förutsättningarna är och hur behoven ser ut för att kunna behandla direkt med varandra. Vilket innebär att vi ganska omgående pratade i bredare termer än CSA, för att vi insåg ganska snabbt att det krävdes en större flexibilitet på många håll än att låsa både för kunden och producentens håll. Så ganska snabbt så blev det ett bredare samtal kring det. Men det allting kokade ner till någonstans, det var att bygga upp, att det var så viktigt för producenten att själv äga relationen med kunden och att själva äga intäktsströmmen. Att det inte fanns några mellanhander. Det var liksom alla orter vi besökte så var det alltid det landade i. Och någonstans mitt i den här förstudien så träffade jag Viktor. Och jag hade själv haft ett embryo till en idé hur man kunde göra en praktisk implementering som jag då hade kallat för Bygden Salahall. Man kunde bygga en form av plattform där folk kunde boka lokalt, hämta upp dem på lokal utlämningsplats och göra tester på det här. Och jag ska inte säga att jag lurade in Viktor, det gjorde jag inte, för han hade ju intresset. Men jag var nog ganska på att Viktor skulle vara med. För att jag kände att han hade enorma kvaliteter som synkade väldigt bra. Hade kunskap på saker som jag inte hade kunskap kring, som var väldigt relevanta för det här. Så vi började bygga en ganska enkel prototyp egentligen som vi kallar för Bygden Salahall. Därför att vi insåg att, eller jag kände så här, att med förstudien på Hela Sverige ska leva. Att åka ut och träffa folk, prata, skriva slutrapport, lämna in den på Vinnova. Och sen så var det liksom det. Jag ville ta det till det. Jag ville göra någon slags praktiska tester också. Så vi tog ett beslut att vi skulle sätta upp två stycken noder i Skåne. I byen respektive vi bor i. Jag bor i Billinge och Viktor bor i grannbyn Röstånga. Eller fallet tvärtom att jag bor i grannbyn. Och det bestämde för att sätta upp två stycken noder i de här byarna. Och ganska snabbt insåg vi att det får bli en. För att det var för mycket handpåläggning med att köra det båda två. Så vi satsade på Röstånga för det var lite större. Och vad vi gjorde var att vi byggde en prototyp. Jag vet inte om man ska visa sidan lite hastigt, den skissen vi gjorde. Där vi helt enkelt tillgängliggjorde lokala producenters mat och beskrev vilka produkter de hade. Som kund kunde du boka direkt via ett väldigt enkelt formulär. Och formulärsbokningen gick direkt till producenten utan att filtreras via oss. Så de själva fick administrera sin bokning, hålla dialogen med sin kund och också sköta hela betalningen. Och då satte vi upp en mötesplats en gång i veckan där folk sågs och vissa producenter kom varje vecka. Till exempel hade vi två stycken CSA-grönsaksproducenter som kom varje vecka. Vi hade några lättölsproducenter som kom en gång i månaden. Vi hade några som producerade kalvlådor som var väl kanske en gång per kvartal som hon tillgängliggjorde sina varor. Och i samband med detta också så fick vi ganska stort intresse för flera av de orter som vi hade besökt under förstudien eller höll på att besöka. De kände ju till där vi förde en dialog med dem. Många av dem ville också, kan vi också jacka in det här konceptet? Och jag tyckte att självklart, säg till vilka producenter ni är och så stoppar vi in dem. Varpå Viktor bromsade så att det finns liksom inte utrymme och den tiden att göra det. Och det hade han ju rätt i. Det går, liksom, vi lyckades bygga det här så att det i princip funkade för Röstånga. Och enkelt uttryckt så funkar det ju så, om vi kollar på den lilla skissen nedanför. Som jag berättade innan, att som konsument så gör du en bokning. Beställning går till producenten, ni träffas på en plats och hämtar upp produkterna. Här har vi fått en fin skiss av vår grafiker som har illustrerat hur det fungerade. Vi kanske också ska visa lite bilder från de utlämningstillfällena vi har gjort. Här hade vi en premiär och det gjorde vi lite grann av strategiska skäl för att skapa ett engagemang kring det för lokalbefolkningen. Så vi satte upp ett event där vi fixade lite mat. Producenten fick komma dit och presentera sig. Vi hade ett litet jazzband som lirade. Och vi fick rätt bra respons på det. Så det här var egentligen ingen
Ja, det här var ju också en utlämning, men det här var mer ett kick-off för att få igång det. Och det var väldigt välbesökt. Och sen körde vi då återkommande utlämningar utanför Vita Villan i Röstånga. Och där det kom ibland väldigt mycket folk, ibland lite mindre beroende på vilka produkter som fanns och hur mycket produkter som var tillgängliggjorda. Vi fick också ganska mycket... Vi jobbade strategiskt kommunikativt, så vi såg till att få media kring det här såklart. Och vi fick också en del uppmärksamhet internationellt kring detta. Inte minst så kom en delegation från de baltiska länderna, Polen och Danmark och Vitryssland för att titta på lokala matmarknader. Då ville de göra ett nedslag i Skåne för att titta på de byggde salar, hur vi hade strukturerat upp det och hur vi hade resonerat kring detta. Och detta byggde på att vi hade varit talare på en internationell konferens tidigare runt lokal mat. Och då började vi väl någonstans inse av vikt att det här är större än bara liksom Skåne och Sverige. Utan ska det här fungera så måste man bygga en riktig infrastruktur för detta som folk lätt kan ha tillgång till och lätt kunna använda. Och det var där någonstans vi började prata ett term om local food nodes för att ta det här vidare. Liksom, och kanske till och med trycka bort lite grann namnet Bygden Salal och få bort det konceptuella som man kanske skulle vilja säga att Bygden Salal var. Utan vi började med att tänka att skapa en lösning där vem som helst kan tillgängliggöra maten under sina lokala premisser på de namnen som man känner relevant och inte trycka in någon i ett koncept. Nu är det ju så att väldigt många relaterar till oss som killarna som gjorde Bygden Salal. Och vi har lite svårt att förhålla oss till det därför att Bygden Salal och Local Funas är inte samma sak. Samtidigt så är det sprunget ur varandra och vi använder inte så mycket Bygden Salal-termen alls längre utan försöker väl kanske... När vi pratar med folk vill ni sätta upp en nod, fundera inte över namn utan ta det som passar er bäst. Men man är fortfarande inne i en loop. Ja, men vi ska starta en Bygden Salal. Ja, eller så startar ni en nod när vi tillgängliga maten och kallar det vad ni vill. Liksom. Just att man inte ska behöva tvingas in i något slags koncept. Så skälet till att jag döpt det till Local Food Nodes är egentligen två. Det ena är att vi vill ha ett internationellt fungerande namn för att man ska förstå att det här är gränslöst. Man kan använda sig av det överallt. Och det andra är också att vi vill ha något som egentligen bara beskriver vad det är. Och inte ett koncept. Ungefär som att Facebook heter Facebook. Det är ett namn liksom, som Local Funnels är Local Funnels i princip. Och det är väl där vi hamnade i höstas. Att börja titta på hur kan vi utveckla då det här Local Food Nodes-konceptet. För att ta detta vidare. För att folk enkelt själva ska kunna gå in i ett verktyg. Tillgängliggöra sin mat. Hantera sina ordrar. Och hantera sina relationer och beställningar direkt från kunderna. Och det ska också sägas att vi nu i vintras så fick vi ett anslag från Jordbruksverket för att skriva en ansökan. Jag kommer inte ihåg vad den utlysningen kallades, men vi fick en försumma för att skriva en ansökan. Och då har vi formerat ett team kan man säga tillsammans med Hela Sverige ska leva och SLU Alnarp. Som är en del av den här ansökan. Så det är vi tre. Vi bildar en ekonomisk förening i januari. Så det finns en förening som heter Local Food Nodes Röstånga ekonomiska förening. Röstånga för att vi var tvingade att ha ett geografiskt namn. Oklart varför. Och tillsammans med Alnarp och Hela Sverige ska leva så har vi skrivit en ansökan som gick iväg i mars till Jordbruksverket för att driva ett treårsprojekt. Med vidareutveckling av själva den digitala delen. Inte så mycket det kommunikativa eller det liksom att sprida utan mer det innovativa biten hur vi bygger detta. Sen kommer vi att jobba utåt också ändå. Men det vi söker för här primärt är detta. Och vi får besked här någonstans i slutet på maj, början på juni skulle jag tro, där vi vet hur fortsättningen kommer att gå. Och vi kommer också ha en... Vi jobbar ju parallellt med detta, lite grann som ett startup-tänk. Därför att vi sitter ju inte och väntar på besked om det kommer pengar eller utan, för då kommer ingenting att hända. Så vi jobbar parallellt och har väl börjat komma till en första skiss som kommer att släppas i slutet på maj här nu. Och det är liksom det är en grund för det här Local Food Nodes-plattformen. Och vi har folk runt om i Sverige som sitter och testar. Victor kör videolabb. Inte riktigt en gång i veckan, men ungefär. Där får vi sitta och testa och komma med feedback. Så vi hela tiden löpande kan göra förbättringar av själva systemet för detta. Så det kommer startas upp ett gäng noder i Sverige nu. Det första vet jag premiär 25 maj uppe i Tanum och Grebbestad. Sen kommer fler jackas in efterhand. Vi har också nyligen
börjat en dialog med Reko i Finland. De är intresserade av att se hur de kan ta sitt koncept vidare. Därför att de inser också att Facebook är inte... Det är ett kommunikationsplattform, kommunikationsverktyg. Det är inget administrationsverktyg. Och det har väl de lite grann insett att det är lite handpåläggning där som inte riktigt rimmar med hur de vill att det ska kunna fortsätta. Så vi har satt igång dialog och haft lite videomöten med dem. Och så får vi se vad det landar helt enkelt med det. Det är där vi står idag. Och jag vet inte om Victor, du ska flika in eller om du ska visa lite grann på verktyget. Var vi står någonstans. Ja, antingen, eller jag tror att innan vi gör det så skulle jag nu vilja bara ta upp lite kring hur vi tänker ekonomiskt och eller organisationsmässigt. Vi blev presenterade som ett företag. Vi är organiserade som en ekonomisk förening, som Albin sa. Och väldigt mycket av det vi gör kommer utifrån att vi vill jobba med landsbygdsutveckling, även stadsmiljösutveckling eller kopplingen stad och land. Men det handlar om ett samhällsutvecklingsprojekt mer än det handlar om vårt företag. Så vi utvecklar en plattform som vi kommer släppa open source. Vi har inga ambitioner om att kunna sälja plattformen till någon köpare eller på det sättet själva bygga någonting som vi inte ska göra, utan vi vill kunna jobba med det här, vi vill kunna få intäkter nog för att jobba med det, men vårt syfte är att premiera lokal mat överlag. Och jag tror att en liten parentes som är intressant att ta innan är kanske hur vi tänker oss att det ska fungera ekonomiskt från vår sida, för att inga transaktioner överhuvudtaget går på plattformen, så att när man handlar av sina producenter, sina lokala producenter, så betalar man med en Swish-betalning eller en banköverföring eller en faktura eller på något annat sätt. Och det går inte på plattformen, vilket är att vi tar inte en andel, vi tar inte några pengar från den summan som betalas, utan producenterna får ha kvar hela sin säljesumma. Och det gör att vi, för att vi ska kunna ha en intäkt till sajten, så har vi satt upp att om man ska handla som kund på vårt verktyg så behöver man betala en årlig medlemsavgift. Storleken på den årliga medlemsavgiften sätter man själv, så tanken är lite att vi ska försöka ställa frågan till hur mycket tycker du att den här tjänsten är värd, hur mycket tycker du det är värt för dig, vad har du möjligheten att betala för att kunna handla lokal mat. Så det är bara en liten bakgrund till lite varför verktyget ser ut som det gör, hur vi tänker kring flöden och hur vi vill få plats i det större ekosystemet med lokalmat. Det innebär ju också att vi kommer sätta en årsbudget för att kunna driva det här. Allt eventuellt överskott kommer sedan kunna återinvesteras i satsning på lokalmat. Och det är pengar som inte vi själva kommer att styra över, det kommer de tillsammans som då är medlemmar i ett sånt här digitalt verktyg. På något sätt sätter vi upp en struktur för hur man tillsammans kan avgöra var pengar ska återanvändas. Så det här blir också som en slags pågående crowdfunding-verktyg för att göra satsningar på utveckling av den lokala maten. Och den retoriken syns inte på sajten idag, men vi jobbar på att få in den. Så att, visst, du har det digitala verktyget och kan utföra handeln. Men den egentligen intressanta biten är att det kan bli ett gemensamt styrt ekonomiskt verktyg för lokal utveckling med fokus på mat. Och det kommer vi trycka på ännu hårdare sen i detta. Och det är därför det är så viktigt också att, som Victor påpekar, att det här kommer inte kunna utgå några vinster till de som har startat det eller till styrelsen som driver det. Och det kommer inte heller vara ett verktyg som går att kunna sälja vidare som en startup-tänk. Utan det finns ett annat ekonomiskt incitament till att vi gör det här. Utan det här bottnar i lokal utveckling med maten som lokomotiv drivet i detta. Okej. Så med det så tänkte jag kanske försöka lägga ungefär 15 minuter på att visa lite vilka funktioner som finns byggda och hur det hänger ihop. Normalt sett när vi har gjort såna här demos så brukar man gå igenom hela flödet av att skapa konto
skapa produkter, skapa producentkonto, skapa noder och så här. Men för att göra det lite snabbare, eftersom vi inte har jättemycket tid idag, så tänkte jag att jag loggar in på det kontot som jag har. Och kan ni veta att det är testdata här i, så att alla texter och de noderna som finns uppe och producenter och så här är inte nödvändigtvis det som kommer vara. Eller det är förmodligen inte det som kommer vara. Men så, det ni, så tar det inte för bokstavligt när ni ser texter och sådär. Men för att visa funktionerna ska vi se. Jag ska också säga det att vi kommer ju ha en helt transparent ekonomi, så man kommer se var alla pengarna går, och man kommer också ha möjlighet att ha ett säg vart pengar ska användas. Men vi gjorde tester i där vi gjorde prototypen, byggde en salhall i Röstånga, där vi satte upp det här systemet där folk fick själva styra hur mycket de skulle betala, och så visade vi då var pengar flödar helt enkelt. Och det är ett ganska intressant psykologiskt test när du lägger hela ansvaret på konsumenten, där de själv får ta beslut. Vad ska jag betala? Och vi fick in i snitt 300 kronor per betalande årsmedlem. Så att det var ett intressant fenomen att testa om det fungerade. Sen säger jag inte att det fungerar överallt i världen eller kommer att fungera sen. Men det fungerade i den kontexten, geografiska kontexten vi testade där. Och det var rätt spännande att testa den modellen. När man låter folk, liksom, hur mycket är det här värt för det? Ja, men så mycket. Vi gjorde väl någon slags amatöranalys där att folk tenderar att om du deklarerar snittmedlemsavgiften så tenderar folk att vilja lägga sig där i kring. Väldigt få lägger sig mycket lägre. Några lägger sig väldigt mycket högre, vilket gör att det ligger balanserat ibland till med pressas upp långsamt. Men det är ett intressant ekonomiskt fenomen att se hur folk svarar på att själva sitta på beslutet i hur mycket pengar du ska lägga på en tjänst eller en vara. Okej, så det jag tänkte visa lite snabbt är vilka, jag kan börja med att bara förklara vilka roller som finns på plattformen. För det finns tre distinkta saker som man kan göra. Man kan handla mat eller boka mat från sina lokala producenter. Man kan vara en producent som lägger upp sina produkter och visar vad man har för någonting och gör det tillgängligt för bokningar. Och så finns det en roll som är att man sätter upp en nod eller en utlämningsplats. Och det betyder egentligen är att man avtalar med någon plats som man vet. Om en privat plats kan man avtala med den som äger platsen. Om det är en offentlig plats så kan man prata med sin kommun och kanske ifall det behövs fixa tillstånd för att vara där. Och säga att här får vi lov att vara och träffas och göra det här utbytet som är av förbokade produkter från producenterna direkt till kunderna. Och när man har hittat en sån plats så kan man gå in på plattformen, eller man skapar ett konto på plattformen och sen registrera en nod. Och nu har jag redan gjort registreringen här, så nu kommer jag inte gå igenom varje steg. Men det jag har gjort är att jag har registrerat en nod som ligger i Röstånga. Det är den platsen där vi hade förra året. Och när man har gjort det så får man även möjligheten att se lite hur många användare som har anslutit sig och producenter som har anslutit sig och så här. Men den rollen som är att skapa noder är en väldigt begränsad roll. Det är egentligen det man gör är att man ser till så att det finns, man håller en plats i stort sett på plattformen som är tillgänglig för utdelningar. Så dit kommer kunder och plockar upp sin mat och dit kommer producenterna och då lämnar ut dem samtidigt. Och man sätter, när man skapar noden så sätter man en tid, jag kan få kolla på det här. En tid i veckan när det är leveranser. Så här har vi satt tisdagar klockan 18, det var det vi hade i Röstånga. Och vid den tidpunkten så träffas kunder och producenter. Jag tänkte för oss här så känns det ganska logiskt att börja och kolla på producentdelen och sen sluta med konsumentdelen eftersom vi är på SLI. Så som producent, när man har skapat ett konto på sajten så kan man även skapa ett producentkonto. Och nu har jag gjort det i förväg eftersom det skulle gå lite fortare. Där man ställer in sin generella info om vem man är, vad man har för kontaktuppgifter som ska presenteras på. Man ställer även in, eftersom inga betalningar går på vår sajt så kan man även välja vilken valuta man vill ha betalt i. Normalt sett här är det svenska kronor, är man i England kanske det är pund, är man i
Bristol kanske det är Bristol pund, är man i Kenya kanske det är M-Pesa. Det kan vara vad som vi, eftersom inga transaktioner går på plattformen, så är det inget heller krav på att man väljer en viss väg att betala. Kan vara cash också, kan vara fakturor. Det beror på lite hur situationen ser ut. Man lägger också även upp om man vill länka till andra sidor som man har. Kanske att man har en producentsida på Facebook. Kanske att man har en egen hemsida där man också marknadsför sig. Så att det här blir ännu ett verktyg för en producent att sälja sina varor direkt till konsumenter. Under producentsidan kan man också se vilka som är, vilken som är ens nästa leverans när man ska göra, när folk har bokat av en. Man kan, om man går in och kollar, så kan man se alla kommande leveranser som man har antagit sig eller där folk har bokat mat hos en. Och man kan se alla beställningar separat. Som ni ser så är det vissa grejer som inte hänger ihop. Vi håller på att göra om databasen, så att just nu är det lite spretigt. Ens produkter är någonting som man skapar. Så när man har ett producentkonto så får man skapa de produkterna som man säljer. Och de produkterna gör man sedan individuellt tillgängliga på de olika utlämningsplatserna. Jag kan ju först säga att först så kopplar man sig till de noderna som man vill lämna till. Och det gör man genom att man hittar en nod som finns någonstans, som någon av de här nodadministratörerna har satt upp, som jag visade förra rollen. Väljer en nod som man vill lämna till. Kan jag välja en som är lätt att förstå. Så den där noden till exempel. Om jag lägger till den så finns den med i min nodregister av ställen som jag har valt att möjliggöra utlämningar till. När jag har valt det så har jag inte sagt att jag kommer vara där varje vecka och jag kommer finna så här mycket utlämning. Utan det är ett beslut eller något som man sätter i varje produkt, och det kommer jag visa strax. Men jag har i alla fall möjliggjort att jag kan komma dit. Ska se om det är något. Evenemang finns också inlagt på sajten, och det är det. Poängen med evenemangen är att vi vill ju främja inte bara direkt handel, utan vi vill bygga relationer mellan producenter och konsumenter. Så vi vill också använda det här som ett verktyg där producenter kan lägga upp att nu har jag en öppen gårdsdag, eller nu har jag ett kosläpp, eller nu har jag en vinsmakning eller en ölprovning. Och de eventen kommer finnas tillgängliga i de kalendrarna på alla de noderna som jag har kopplat mig till. Och det kommer vi kunna titta på sen när vi tittar på en nod. Men för varje, så när man har lagt upp sitt producentkonto och kopplat sig sina noder, så skapar man de produkterna som man vill sälja. Och om vi börjar med att titta på produkten shiitake som jag har lagt upp. Jag är en amatör svampodlare själv och odlar lite shiitake på stock bland annat. Har ambitioner om att sälja det när jag väl får en stabil produktion på gång. Och så då fyller man i den informationen som man har om sin produkt, vad det är för någonting och hur den är skapad kanske, och väljer vilka taggar som passar på ens produkt. Taggarna i sig använder man för filtrering sen i webbutiksfönstret som kommer att se senare. Man lägger också in ifall man har flera olika varianter. Det kan vara så att man säljer en liten låda och en stor låda. Och en stor låda kanske är lite billigare än den lilla lådan. Och den typen av små förändringar som en producent vill göra för att kunna ha. Kan man kanske göra någon sorts extra erbjudande med ett jättepaket eller vad det nu kan vara. Så har vi möjlighet för att ha olika varianter av samma produkt. Så att det inte blir jättemånga, när det är jättemånga produkter som ser likadana ut. Sen kommer vi till produktionen. Produktionen är ju för en producent hur ofta man har den här produkten tillgänglig, det vill säga hur mycket man tillgängliggör för konsumenter att boka. Och vi har tre olika sätt att lägga upp sina produkter, antingen som en återkommande produkt, och då räknar man det som att vi har ett kontinuerligt flöde av produkter, så kanske att man är en äggproducent eller som jag
en kontinuerlig shiitake-producent, att jag producerar 20 stycken sådana här 5 hektolådor, så 10 kilo i veckan är den produktionen som jag har. Då kan jag lägga in det som en kontinuerlig mängd, och då är det så mycket som finns tillgängligt för varje vecka i dem, oberoende på var man bokar dem någonstans, vilken nod, så är det det som finns tillgängligt, så att man inte kan boka fler än det från konsumentsidan om man blir överbokad. Man kan också lägga upp sällanproduktionsprodukter. Och det betyder alltså saker som man producerar någon gång. Så säg till exempel att man syltar ett par gånger per år. Då lägger man ut hur mycket man syltar vid varje tillfälle. Eller om man slaktar är också en sak som man gör vid specifika tillfällen. Och då är det från det datumet man slaktar, eller det datumet man producerar, eller datumet man slungar honung, så är det en viss kvantitet som finns tillgängligt. Och då finns det tillgängligt därifrån och framåt som folk kan boka. Och har man ett till, man kan lägga till flera produktionsdatum, och har man då flera som kommer efter varandra så bygger man på det saldot eftersom, så folk kan boka. Bilder, och man kan även skriva in inställningar för hur den ska betalas och när beställningen måste ske, eftersom det är hur långt innan behöver jag veta, behöver jag få en beställning för att jag ska kunna leverera, så det kan man också ställa in där. Sen så har vi det som är leveransdatum, som är själva hur man då kopplar sig till de här olika utlämningsplatserna. Och om ni ser här så är det en lista på alla de, normalt sett för en producent så blir det kanske inte så här många utlämningsplatser, utan man fokuserar kanske på en eller två som är nära en. Om det fyller upp hela ett behov, behöver man gå längre och känna att man vill sälja med plattformen, så kanske man kopplar ihop sig på fler. På vissa av dem kanske man bara väljer vissa datum och andra alla datum. Så jag kan visa till exempel om jag tänker på den här Röstånga-noden som jag själv är nodadministratör för, så kan jag se här vilka datum som är så tillgängliga, det vill säga alla tisdagar klockan 6 som är från nu och framåt i ett år, som finns tillgängliga där jag skulle kunna komma och lämna ut. Och då kan jag säga att jag vill vara tillgänglig på alla datumen i maj, 2 av datumen i juni för där jag bortrest. I juli vill jag också komma och leverera. Jag kan också här ändra, just när det är såna här kontinuerliga produkter, så finns det också ett enkelt sätt att ändra upp och ner i saldot. Så är det så att jag tror att jag kommer få extra mycket här, eller jag vill tillgängliggöra extra mycket kring påsken i ägg eller vad det nu kan vara, så kan man justera upp och ner de saldorna. Men så nu är jag, när jag fyller i det här, så kopplar jag mig då, så att då säger jag att på Röstånga-noden, den utlämningsplatsen, så är jag tillgänglig vid de här tillfällena. Och då kan folk boka och då kommer jag komma dit och lämna ut. Jag kan välja en annan nod där jag bara väljer ett enstaka datum, eller hur mycket man nu känner att man har. Ju längre iväg en utlämningsplats är från mig, ju mer sällan vill jag kanske vara där och leverera. Utan då kanske jag tar någon gång och så kan folk försöka fokusera sina bokningar till det datumet. Detta innebär ju också att detta innebär ju också att du som kund kan aldrig boka mer än det som är tillgängliggjort i produktionen, så du kan aldrig bli överbokad på någonting, och du kan heller aldrig boka datum som inte finns tillgängliga. Och andra änden så funkar det också så att har du ingenting bokat som producent, även om du tillgängliggör produkter, så åker du inte dit. Så du ser ju vad du har för bokningar och försäljningar och så vidare liksom. Så tanken är också att du behöver kanske, i vissa fall behöver du kanske inte ens skörda mer än du har bokningar, om det är en produkt som du kan skörda i tid. Så det, förhoppningen är att det ska bli en effektiv och flexibel försäljningskanal bland flera försäljningskanaler möjligtvis för producenter. Men jag tänkte att vi kan kolla lite på, härligt, på hur sidan funkar då som konsument. Och då kan vi titta på den här, visa var man är någonstans på sin uppkoppling, så jag blev hoppad upp dit. Till exempel om jag vill se en nod där vi har lite olika produkter, jag kan testa den här. Så jag hittar en nod som, nu har jag redan förvalt ett antal noder som jag är med i, eftersom det här är mitt testkonto. Men normalt sett så letar du upp en nod som ligger relativt nära dig förhoppningsvis. Där du känner att här vill jag
handla mat. Och du kan gå in på den noden och se vad det finns för någonting. Du kan direkt här gå in på produkterna och boka produkter. Du kan också välja att gå med eller gå ur en nod. Och det som man behöver inte vara med i nod för att boka mat därifrån, utan det man gör är att man får kontinuerliga uppdateringar från den noden där det står till nästa utlämning så finns det de här produkterna tillgängliga. Så då kan du man kan få en, du behöver inte själv vara inne hela tiden och se vad är det som finns nu, utan du får uppdateringar som säger nu finns det de här tillgängliga som du kan komma in och boka. Du ser, man kan filtrera på vilka typer av produkter det finns, som de taggarna som jag hade innan. Man kan också välja att titta på specifika utlämningsdatum och se vad som finns tillgängligt bara till den, till det datumet. Nu var ingenting tillgängligt där. Okay. Men vi håller på att bygga om de här vyrarna lite så det kommer inte se exakt ut som det gör nu. Men tanken är då att det här fungerar ju mer eller mindre som en vanlig webbshop, bara det att du betalar inte för produkterna här utan du betalar dem separat. Man kan välja en produkt som man vill boka. Om det bara finns en variant så finns det en variant. Jag vill boka 2 stycken halv kilos lådor shiitake och jag vill hämta ut dem kanske i vi kan börja göra så här. Jag vill hämta upp dem den 2 juni. Det är den utlämningen som jag vill komma och hämta mina produkter på. Skulle det vara så att jag tycker att jag vill ha ett halvt kilo shiitake i veckan under 3 veckors tid så kan jag boka flera gånger och betala allting samtidigt. Ett exempel på det som är ganska vanligt är ägg. Till exempel kanske man äter kontinuerligt varje vecka. Då kanske man vill boka för flera veckor framöver. Och när man har hittat det som man vill ha så kan man lägga till det till sin shoppingvagn. Och när man har bokat alla produkter som man är intresserad av så kan man då skicka iväg. Nu ska vi se, den här är också under utbyggnad. Vi ska se hur det kommer att funka nu. Just nu så är det den där vi ser. De ska vi finna. Så kan man se vad det är man har bokat, vem det är man har bokat av och skicka iväg ordern så man får får man ett mejl själv och säger att jag har gjort en beställning och producenten får ett mejl och säger att någon har gjort en beställning av dig. Du kan också gå tillbaka in och kolla på vilka olika beställningar du har gjort och när de ska betalas och var de kommer lämnas ut. Men jag tänkte att det var en väldigt snabb genomgång och vi har rört vid de grundläggande rollerna. Jag har inte gått in så jättedjupt på varje, men jag tänkte hålla där. Kanske också bara notera att vi kommer också försöka följa upp lite med, vi håller på att kolla på lite siffror som kommer visas både för sajten i stort och även för varje nod, det vill säga hur mycket pengar som har cirkulerat lokalt för den här noden och hur mycket pengar som har cirkulerat lokalt över plattformen. Hur långt generellt avståndet är mellan producent och nod, så du får ett avstånd på lokal mat. Och även hur många sådana här utlämningar och events har faciliterats genom plattformen. Så det är lite våra mätvärden för att vi ska ha en känsla av att vi når de målen som vi sätter upp. Om du höjer min mick lite grann ska jag fylla i. Så att det vi gör, så är ganska relevant att poängtera det, att det vi bygger är egentligen ett administrationsverktyg som lätt skapar access till den lokala maten. Det liksom har varit hela utgångspunkten, så att är du en producent så ska du kunna använda det här egentligen helt ad hoc också. Om du kopplar till den lokala utlämningsplatsen. Det finns inget krav på att finns det en lokal utlämningsplats, alla på den lokala utlämningsplatsen måste använda verktyget. Vissa kanske fortsätter bara med det jag vill göra genom Facebook och andra vill. Ja, men jag adderar på det där också, för du kan fortfarande köra din kommunikation via Facebook eller Slack eller vilken kanal den här noden du väljer att köra på. Så att det här är ett administrationsverktyg och ett enklare verktyg för konsumenter och producenterna att köra det här lite stela rätt administrativa kommunikationen mellan varandra. Liksom. Jag tror att det är viktigt att framhålla också i det här. Så på så vis så får folk ha frågat oss hur står ni i relation till REKO eller andra lösningar. Så när vi är inte bara ett digitalt verktyg som du adderar ovanpå. Och det är också skälet till att vi lite grann har tonat ner det konceptuella som vi hade med byggnadssalet. Och snarare
Vi skapar access och bygger verktyg. Det här är inte bara första steget att skapa möjlighet till maten. Sen är det andra problem som kommer att behöva lösas småningom, logistikproblem och så vidare. Liksom. Men första steget är att se till så att vi kan få tag i den lokala maten på ett smidigt sätt och sen får man börja jobba utifrån det ännu mer. Vi har ju dialog med ganska många andra och kanske till och med andra lösningar som skulle kunna jackas in. Och det är också ett av skälet till att vi är väldigt måna om att jobba med open source för att även andra ska kunna bidra till detta. Det kan Victor kanske berätta lite mer om, bara toucha om du inte gjorde det redan. Ja, det kan vi säga. Till exempel så finns det olika lösningar inom, jag vet, en som vi har börjat koppla sig ihop lite med i Stockholm som jobbar med hur man kan göra enkla leveranser av material i en stad, som jobbar med så här, elcykelslogistik. Finns en annan kille i Lund som vill jobba med någon sorts mobila noder, hur det skulle kunna funka, och en sorts glassbil för typ lastbil för lokal mat som skulle kunna åka runt och leverera. Och det finns många olika dimensioner, även utbildning och kopplingen utbildning-event har vi ett företag i Göteborg som vi har börjat en dialog med som heter Grow Göteborg. Så det finns väldigt många olika funktioner som skulle kunna fungera tillsammans. Så då handlar det för väldigt mycket för oss om att ha ett öppet system som andra kan både hjälpa till att bygga upp och se, saknar de en funktion så kan de bygga den funktionen. Saknar vi en funktion hos någon annan så är det väldigt lätt för oss att se vad är det vi behöver för att kunna kommunicera med andra system. Så vi vill ju, eftersom vår ingång inte är att vi vill bli den enda säljkanalen, vi vill monopolisera på hur mat ska skickas och ätas och säljas i Sverige, utan vi vill ha ett verktyg som gör att lokal mat blir mycket starkare i Sverige och på andra ställen i världen. Så vill vi ju liksom jobba öppet med hur vi kan skapa de här systemen tillsammans. För det är ju agendan bakom hela detta, det är att höja andelen lokalproducerad mat som vi äter. För idag är det så att väldigt mycket av maten som vi konsumerar transporteras väldigt långa sträckor. Mycket av maten vi konsumerar finns ute på vägarna och hamnar en kort tid i butikerna där vi handlar dem. Det är därför också vi har lagt upp en parameter som inte Victor visade nu men som finns där. Där du ser hur långt det är från en producent till noden. Du ser också genomsnittsavståndet från de kopplade producenterna mot en nod. Det innebär att här kommer vi börja kunna få ut kvalitativ data på hur faktiskt vad lokal mat är. Och vi kan faktiskt börja minska avståndet till maten vi äter. Det är det ena. Och det andra är också att skapa ett verktyg där producenterna själva sitter och äger relationer med producenter och äger intäktsströmmarna. Vilket gör att vi också kommer visa parametrar där du kommer kunna se hur mycket pengar som har jobbat lokalt. Så att det kommer komma upp lite sån här typ av nördig data på sajten också. Kan vara intressant att se lite längre fram. Och det håller Victor på att jobba med nu vid sidan av. Så ska bygga in så småningom i systemet. Och då kommer du kunna se det både per land och hela på plattformen. Men också per nod lite grann. Och jag kan också kommentera det att det är den biten. Vi kommer göra effektmätning på den här sajten också så småningom. Och det här SLU Alnarp kommer in i bilden. De kommer bedriva den typen av intervjuverksamhet mot framförallt konsumenter. Vi kommer också tillsammans med SLU bygga in de mätverktyg som behövs för att kunna göra effektmätningar på hur vi handlar och så vidare. Liksom, för att vi ganska tidigt ska kunna bedriva forskning på våra matvanor. För det handlar väldigt mycket om beteendeförändringar. Som behöver, och vår uppgift är att se till att det här fungerar över tid. För det är ganska lätt. Idag så är det så att alla vill handla lokalt och i teorin. Men det kanske inte funkar i vardagen. Man gör det ett kort tag. Det finns exempel där lokala gårdar har gjort access sin mat till större arbetsplatser eller kontorshotell. Och så kan man boka. Och så gör man det kanske en gång eller två. Och sen så faller det liksom. Så att den stora utmaningen för oss i detta är att se till att vi implementera system som faktiskt fungerar över tid och kan börja handla lokal mat på en regelbunden basis som fungerar i din vardag. Sen ska man också komma ihåg att vi försöker inte utmana de små lokala handlarna. För jag menar, ute på landsbygden så fyller de en extremt viktig funktion med bland annat systembolagsutlämning och apoteksutlämning och så vidare. Där ser vi snart hur man kan bli ett komplement och börja jobba tillsammans med dem. För att det finns ju funktioner som det här aldrig kommer kunna ersätta. Och det är väldigt viktigt att förstå att det här är snarare ett komplement till mycket annat. Så vi inte börjar jobba liksom slut oss i småsamhället och börjar bli tribalister. Liksom. Det är inte det vi strävar efter. Utan snarare tvärtom, vi strävar efter oss framåt utveckling. Hur vi kan till och med skapa en miljöpåverkan genom att korta avstånden.
med vad vi äter och skapa en kunskap kring det. För jag tror att det är nog en väldigt viktig och stor del av det också, att skapa en förförståelse för hur mat produceras och var det kommer från och så vidare. Och här kommer återigen Alnarp in som en kompetensbank och som kommer kunna driva de frågorna ännu djupare. Liksom. För att de som redan förstår det inser också vikten av att bättre mat kan kosta lite mer. Och problemet idag kanske att mat egentligen är för billig. Jag har drivit den typen av agenda lite för länge och hur man kan överbrygga det. Jag kan bara ge ett konkret exempel. Vi hade en köttproducent som sålde jättefina slakttuppar, frusna, som man kunde förboka för 150 kronor kilo. Det innebär att en kopp låg kanske på någonstans mellan 300 och 400, 450 kronor för en slaktkopp. Och liksom vikta det mot en slaktkopp på Ica som kostar vadå, 30, 40, 50 spänn. För en konsument som inte är liksom initierad i produktionssätten är det väldigt svårt att motivera varför du ska betala 5-6 gånger så mycket för samma volym mat. Så där har vi också en sak att jobba med när det gäller den lokala matproduktionen. Att bygga kunskap kring vår mat. Och där kommer ju, utan att propagera för någonting, så blir ju den här filmen som dök upp nu på SVT väldigt nyligen blir väldigt relevant i sammanhanget, Den sista skörden, kring detta. För jag tror att den förförståelsen i många led saknas faktiskt, hur vi bedriver ett lantbruk, utan att sticka ut hakan för mycket. Men det var ett intressant just, och det blev väldigt mycket debatt kring detta just på Facebook i olika grupper. Mm.